Ja, välkomna tillbaka. Idag är det 32 år sedan Olof Palme sköts ihjäl på Sveavägen. Och det har sagts oerhört mycket. Väldigt många människor har berättat om sina upplevelser och vittnat om detta. Men det finns en person som har till stora delar hållit tyst, och det finns starka skäl varför. Nu har hon bestämt sig för att bryta den här tystnaden och har skrivit en bok. Och det var Anna som bara var 17 år gammal, hade varit på bio och åkte förbi Sveavägen, som var en av dem som kom först fram till platsen. Välkommen hit, Anna Hage. Tack. Och din bok heter Mitt liv i skuggan av mordet på Olof Palme. Ja. För den här händelsen blev väldigt avgörande för hur ditt liv blev sen. Ja, det har påverkat hela mitt vuxna liv. Mm. Om vi nu backar tillbaka 32 år i tiden, på dagen faktiskt. Kan du berätta om den där kvällen? Jag hade varit på bio tillsammans med en kompis och vi var på väg hem. Och vi hade då stött på ett par stycken vänner som skulle köra oss till centralen. Vi hamnade i en bil och satt för ett rödljus på Sveavägen. När jag plötsligt ser att det händer någonting en bit fram. Det står en grupp med tre personer. Och det är en man som kastas, som faller mot marken. Jag reagerar ju instinktivt att det är någonting som är fel. Jag ser ju att det är en man som springer från platsen, vilket gör att jag överhuvudtaget noterar honom. Jag pluggar precis vid det tillfället. Har precis börjat mitt andra år på som undersköterska. Så det var helt naturligt för mig att springa ut och se vad som hade hänt. Jag visste ju inte i det läget heller att han var skjuten. Och då springer du fram för instinktivt för att se om du kan hjälpa till. Ja. Och vad gör du där när du kommer fram? Jag ser om han har en puls. Han ser ju medvetslös ut. Han är ju medvetslös. Du vet inte vem det är? Nej, jag känner inte alls igen honom. Nej. Det är inte förrän senare som jag förstår att det är han. Mm. Och då försöker du att göra hjärtmassage som du hade lärt dig? Ja, precis. Så jag försöker få igång hans hjärta. Mm. Och det här är ju också, när man läser boken, väldigt traumatiskt. Oh ja, det är en jättestressig situation. Det handlar ju om väldigt kort tid om jag skulle kunna få hans hjärta komma igång. Jag fick ju hjälp av en kille också som kom fram på platsen strax efter mig. Och han hjälpte till att göra mun-mot-mun-metoden så att han skulle pumpa in luft. Och jag försökte att få igång hjärtat. Och det man också kan läsa som får betydelse också för de bilder som följer med dig sen, det är att det är mycket blod. Ja, det är mycket blod. Mm. Och det kommer ju framförallt mycket blod. Mm. Det är ju konsekvensen av att man trycker på bröstbenet, så är det klart att då kommer det mera blod. Mm. Men du fortsätter fram till ambulansen? Ja, kom. Fortsätter så långt det går. Och det är ju en väldigt stressig situation. Det är såklart en väldigt jobbig situation. Och jobbigt att ha allt det här blodet på mig också. Ja, det förstår man ju. Att det här, och det här går ganska snabbt, ett snabbt förlopp. Mm. När förstår du att det är Olof Palme? Det är när kvinnan som är i hans sällskap talar om att hon är Lisbeth Palme. Och att det är hennes make, statsminister Olof Palme. Minns du hur du reagerade då? Ja, det var ju jättemärkligt. Plötsligt så gick det upp massa bilder för mig, vem han var. Mm. Och för mig som hade hans blod på mina knän och på mina händer, så hade jag hans blod på mig. Mm. Det var ju väldigt, väldigt märkligt. Obehagligt. Och sen så blir ju du förhörd. Är det senare samma kväll som du blir det? Ja, vi åker till polishuset så blir jag förhörd där. Och där är det också, förstår man, ganska chockartat att du är 17 år och aldrig varit med om något liknande. Mm. Och har det här med dig där du har precis upplevt. Vad händer när du kommer in där på polisstationen? Ja, vi är ju ett par stycken vittnen som har åkt med till polishuset då för att bli förhörda. Jag är ju både väldigt nerkyld, det var ju väldigt kallt den här kvällen. Plus att jag är väldigt orolig. Det är en jobbig situation. Dessutom så vet jag ju inte om han har lyckats överleva eller inte. Nej. Så det är den ena sidan utav det. Men sen så väldigt obehagligt att sitta i den där situationen och bli förhörd. Det känns som att man själv nästan är en brottsling i det läget. Men vad är det som gör i förhöret som gör att du känner att du nästan blir anklagad? Att jag inte riktigt hittar orden.
Jag är ju som sagt var väldigt i chock jag också med tanke på det jag varit med om. Mm. Och i min hjärna så rusar det, är så mycket som jag vill fråga. Jag vill ju berätta hela följden, jag vill ju berätta alltihopa. Men jag känner att jag inte riktigt får tillfälle till det. Utan det är korta frågor och jag försöker att fånga de här små fragmenten. Vad hade du velat berätta som du inte fick då? Jag hade velat berätta det i en följd. Mm. Och framförallt det jag fokuserade på. Jag försökte rädda hans liv. Mm. Det var det som var viktigt för mig. Inte hur många meter det var fram eller så. Mm. Och sen när du är där, är det då du får reda på att han inte överlevde? Att Olof Palme avled på sjukhuset? På sjukhuset. Mm. Minns du vad du tänkte då? Ja, för mig, 17 år gammal, så är det klart att det blev en död med hans blod som jag hade på mig. Mm. Det var ju en väldigt otäck känsla. Och sen är det nästan som en röd tråd genom din berättelse de här åren. Att du på något sätt tog på dig, att du inte hade räddat hans liv, får man en känsla av. Jag fick aldrig veta om jag hade gjort rätt, om jag hade kunnat gjort skillnad. Mm. Det var ju någonting som jag tänkte på, bland annat så hade det varit väldigt skönt att få prata med någon som hade berättat för mig att det hade nog inte spelat någon roll vad du hade gjort. Eller du gjorde precis som man ska göra, men det gick inte att rädda hans liv. Det hade underlättat så oerhört mycket för mig, tror jag, att jag hade haft en bild med mig. Att jag hade gjort någonting bra. För det man tänker är ju när sånt här händer, du gjorde det du skulle, du blir polisförhörd. Och sen så blir det så småningom rättegång. Men det händer så mycket mer naturligtvis. Runt dig och det som hände. För det är journalister och media. Och du blir på något sätt, måste du hela tiden konfronteras med det här om och om igen. Jag kommer ju aldrig ifrån det. Nej. Det var en pågående process. Du lever liksom i en ständig... Det känns som du lever i en ständig mardröm efter det här. Ja, faktiskt så var det så. Det är klart att det fanns ju också en mördare lös där ute som inte hade blivit tillfångatagen. Mm. Och det skrämde ju mig oerhört. Oron byggde ju verkligen bo i mig. Mm. Fanns det några du kunde prata med då? Jag hade ju stöd av mina vänner som fanns där. Som var 17 år också? Som också var 17 år. Jag hade en väninna som var lite äldre än mig som jag lärde känna efter mordet som kom att betyda mycket för mig under rättegången. Den sista rättegången bland annat. Mm. Men som också var ett stort stöd för mig. För den bilden, du träffar henne, den tillfällighet att ni träffas. Den här kvinnan. Men absolut. Hon betyder mycket. Det är någonting hon gör rätt där när ni möts. Är det inte på Åhléns eller någonstans precis. Ni träffas? Ja, precis. Ja, vi finner varandra. Absolut, och blir både vänner. Men nästan så att hon hamnar i en stora systerroll till mig. Vad var det hon gjorde? Var det att hon lyssnade bara på dig? Eller vad var det? Ja, lyssnade och fanns där. Jag behövde verkligen det stödet. Det är någonting som idag tyvärr, jag som vuxen förstår att jag hade behövt haft mera stöd under den här tiden. Och sen blir det då så småningom rättegång. Mm. Och då är det ju så idag att då har man ju ett stöd med sig som kan förklara innan hur det här går till. Men det hade ju inte du. Nej, det hade jag inte. Hur upplevde du rättegången? Rättegångarna har varit fruktansvärda upplevelser för mig. Jag har till och med nästan svårt att minnas delar av dem. Och det är ju någonting som jag beskriver i min bok också. Att där har vi ju skrivit ner själva rättegångsprotokollen. Men jag har inte så väldigt mycket minnen faktiskt. Det man förstår är att du minns ögonen, alla ögon överallt som tittar på dig. Mm. För du är hela tiden som att du är utsatt, inte bara ett vittne utan att du är en del av det som har hänt. Ja, jag kände det ju så. Mm. Jag förstod inte språket. Jag förstod inte vad de ville att jag skulle säga. Det dög inte vad jag sa. Mm. Det jag hade att säga var inte tillräckligt. Mm. Alla ville ha någonting mer av mig. Jag kände att jag inte hade varit tillräckligt uppmärksam. Mm. Jag sa inte riktigt rätt saker. Christer Pettersson finns där och det får man också klart för sig att även hans blick och hans ögon blir nästan skräckupplevelse för dig. Ja, oh ja. Mm. De ögonen återkommer ju. Mm. Ibland ser jag dem, ibland ser jag dem inte. Det beror lite grann på olika situationer.
Det här var ju då första rättegången i tingsrätten. Men sen så känns det nästan som det blir ännu värre när det överklagas och kommer upp i hovrätten. Ja, det var verkligen fruktansvärt att behöva återigen komma in i den salen och få samma frågor. Det dög inte första gången jag berättade. Det är för det är så du upplever att det duger inte det du berättar. Nej. Mm. Jag tycker det är intressant det du beskriver. Långt, långt senare så får du hjälp. Eller för det är ganska långt senare utav en advokat som du söker upp. För att försöka förstå vad är det du har varit med om egentligen. Mm. Jag försöker Borgström. Att få en förklaring till varför jag varit... Jag kände ju mig väldigt påhoppad i rättegångarna. Jag kände verkligen att jag... Jag skämdes efter rättegångarna. Jag tyckte att jag varit behandlad väldigt illa. Vad sa Claes Borgström till dig som försökte förklara hur det går till? Ja, han förklarade ju hela processen varför man gör på det här sättet. Och att det inte handlar om min person utan att det verkligen är så att man måste ta reda på vad som har hänt. Mm. De har de uppgifterna att de ska fria eller fälla. Och det handlar inte om dig och det du säger egentligen, utan, eller din person framförallt. Men jag var 19 år gammal i den första rättegången. Mm. Och det här var ju som en löpande tråd att jag aldrig riktigt varit lyssnad på. Mm. Inte första polisförhöret, inte andra polisförhöret. Mm. Så... Media är ju en annan del. Det var ju en enormt fokus naturligtvis på allt som hände. Och du blir hela tiden uppringd och ingen förstår riktigt hur du upplever det heller, får man en känsla av. Nej. Att du måste återigen berätta och berätta. Mm. Ja, jag tror att alla människor bär på sina ryggsäckar. Vi har alla saker som vi bär på, men min vart ju offentlig. Mm. Och det har ju också gjort att det var väldigt svårt att gömma undan det jag hade varit med om för att slippa undan. För det var det jag ville. Mm. Så direkt efter rättegångarna så valde jag helt enkelt att bara stänga igen. Och skapa mig ett helt nytt liv och inte prata om det här. Fast det kan ju hända fortfarande vad jag förstår. Att människor kan känna igen det och komma fram och fråga. Kan inte du komma till pensionärsföreningen och prata? Eller kan du inte berätta om Palmemordet? Oh ja, jag har blivit kontaktad i 30 år. Mm. Hur upplever du när du får den där typen av frågor? Ja, det har ju varit, eftersom jag har försökt att trycka undan det här så mycket som möjligt och inte låta det här påverka mig. Nu förstår jag ju att jag behövde bearbeta det jag hade varit med om. För alla de gånger som jag får de här frågorna så har det tagit så hårt i mig. Jag har haft svårt att fånga de här fragmenten och berätta, för jag har blivit så tom efteråt. Mm. För jag får aldrig chans att berätta hela biten, hur det här påverkar mig. För det är så stort, det är så svårt för mig att paketera. För det är ju så att du träffar din man, du får barn och då känns det som när man läser boken att du lyckas stänga av under och leva ett normalt liv. Mm. Och du jobbar som alla andra och så vidare. Och sen så skiljer ni er. Mm. Och då händer någonting igen med dig. Ja, jag insåg ju då att jag hade byggt mycket av min tillvaro på att hitta tryggheten i en annan människa och bygga min värld. Och det gick bra. Och jag trodde kanske att jag skulle kunna leva så resten av mitt liv. Men när skilsmässan var ett faktum så hamnade jag emotionellt tillbaka till ett läge där jag kände mig ensam, ledsen. Jag har ju mina fantastiska barn, men det är ändå så var det en livskris såklart när vi förlorade vårt vi. Och då måste jag gå tillbaka för att finna tryggheten i mig själv. Och jag har ju förstått någonstans att jag kanske måste ta tag i de här bitarna och reda ut vad var det som hände. Jag måste reda ut hela historien för mig själv. Men det gör du också, du söker upp en terapeut som verkar väldigt klok. Du hade försökt med terapi tidigare, men nu träffar du en KBT-terapeut som på något sätt ser den här 17-åriga flickan, känns det som. Mm. Och tycker väldigt synd om henne. Mm. Ja, och det var ett väldigt bra sätt för mig att börja min bearbetning. För jag behövde få ordning på hela historien. Vad var det jag hade varit med om och försöka få en förklaring. Så genom att hitta de här bitarna som påverkade mig kraftigt i mitt liv
Som att jag till exempel känner en väldigt kraftig kyla till exempel när jag blir rädd eller tappar kontroll. Och det kan du göra fortfarande? Ja, det kan jag göra. Absolut. Mm. Och framförallt om det rör mina barn eller att det rör att jag känner mig hotad eller att jag tappar kontroll på något sätt. Så kommer kylan tillbaka till mig. Sen har jag jättesvårt att sitta i såna här situationer. Ja, jag tänkte säga, nu utsätter ju du dig precis här och nu. Mm. För precis det som du tycker så illa om, nästan en förhörssituation. Och det är därför jag gör det här. Mm. Steg ett var KBT-terapin. Mm. Steg två var att överhuvudtaget fånga upp alla mina minnen i en berättelse. Vilket jag har gjort nu med Anna Udovic som har hjälpt mig att skriva boken. Mm. Och nästa steg var att börja prata. Mm. Så det är vad jag har gjort det här året. Mm. Jag har pratat om mig själv nu. Och tränat på intervjusituationer. För jag har haft ett jätteproblem med att sitta i intervjusituationer. Anställningsintervjuer. Till för ett par år sedan så var det nästintill omöjligt. För det påminner om de här polisförhören? Ja, det drar igång. Det är min reptilhjärna som sätter igång. Jag blir stel, jag kan svimma, kräkas. Jag beskriver också det i boken, hur det påverkar mig. Jag undviker sådana situationer när jag ska bli granskad och kontrollerad. Det har inte jag klarat av. Och jag känner att det begränsar mig i mitt liv idag. Hur känner du nu när du sitter här? Ja, men nu känns det faktiskt... Det känns bra. Jag, det är klart... Är du kall om jag är iskall. Om händerna, för ja, jag är iskall. Mm. Det är en jättejobbig situation. Mm. Nu har jag tränat lite grann. Så att, det går bättre och bättre. Och jag är så otroligt glad att jag klarat av de här situationerna. För du har, det känns ju som att genom att gå tillbaka att du har läkt mycket av det här som du har burit med dig som ett sår. Absolut. För du har fått gå emot din rädsla. Det är det din terapeut uppmanar dig till hela tiden. Jag har mött mina värsta rädslor nu. Mm. Och jag har fått stor hjälp av människor som har skickat så fina meddelanden till mig. Så mycket kärlek och så mycket pepp och så mycket stöd. Mm. Fantastiskt. Jag är så oerhört tacksam. Jag tänkte på när jag läste boken att den skulle vara en bra handbok i utbildning. Både av jurister så att man verkligen kan sätta sig in i hur det känns. Mm. Men även andra tror jag skulle behöva förstå att det här är inte bara att ställa frågor till en person som har varit med om det du var. Utan det är så mycket mer. Ja, jag hoppas ju att jag kan väcka den tanken att några, alla börjar fundera lite grann på, alla som läser boken börjar fundera på hur ska vi hantera våra vittnen? Mm. Hur ska vi hantera civilkurage i vårt samhälle? Mm. Hade du gjort om det här? Om du ser tillbaka med vad du har spontant så känner jag ju såklart att jag ångrar att jag gick fram. Med tanke på det priset jag fick betala. Jag fick betala alldeles för högt pris personligt för det här. Mm. Men jag skulle säkert göra om det, för det är ju jag. Jag tycker att det är viktigt att hjälpa andra människor. Och du sa till mig när vi pratades vid innan här. Vad är det för samhälle vi får om man inte skulle göra det som du gjorde? Ja, det är det man måste ställa sig frågan. Mm. Jag kan ju inte säga att jag inte vill att mina barn ska springa fram och hjälpa någon som ramlar och som behöver hjälp. Mm. Den här skulden då som också finns med som en röd tråd. Att du inte, den här unga flickan känner ju någon slags skuld över att inte ha lyckats rädda Olof Palmes liv. Ja, det är en del av skulden. Mm. Men skulden också att jag inte hade något stöd, utan det lades ett ganska stort, förstår jag idag som vuxen, ansvar på mig att jag skulle läsa mina förhörsprotokoll och granska om det varit rätt. Jag hade ju möjligheter att justera det här, men var jag mogen och vuxen nog att klara av det när jag var 17 år gammal? Det var jag inte. Mm. Mm. Och de där förhörsprotokollen har förföljt mig sen. Och du hade behövt någon som var bredvid dig hela tiden i det här? Ja. Som förstod att du behövde hjälp när du läste dem. Ja. Mm. Idag finns det ju, som tur var, målsägande beträde för den som behöver det och vittnesbiträde. Mm. Men det fanns ju ingenting av det när du var med om det här. Jag hade inget stöd alls. Mm. Vad tänker du en sån här dag? Det är 32 år sedan på dagen som det hände. Jag är så glad att jag har tagit tag i det här för min egen personliga privata del. Att jag kan ändå känna mig
Att jag har gått vidare på något sätt. Att jag får lite andra bilder utav det som hände. Mm. Det är det som också är en del utav mig för min bearbetning. Att jag behöver nya bilder. Jag kan inte riktigt bära på de här bilderna med det som hände dem. Och du har lagt dem i en bok så det blir lättare. Det blir mycket lättare. Mm. För jag tänker också att det här är ju en mordutredning som man nu har bestämt att det blir inte preskriberat utan det kommer att fortsätta. Mm. Har du bättre motståndskraft mot det här nu tror du? Jag är 49 idag, jag var 17 när det hände. Det är klart att jag idag så är ju en helt annan situation för mig. Idag är jag vuxen. Ja, det är en mycket tänkvärd bok. Mitt liv i skuggan av mordet på Olof Palme. Mm. Tycker jag man ska läsa. Tack för att du kom hit. Tack.